en showmänniska, detta Willie Banks, som får igång publiken precis som han gjorde för några år sedan på DN-galan i Stockholm. Han ser nöjd ut. Det är långt. Väldigt fint sista hopp. Och han tackar publiken på sitt speciella sätt. Titta nu på sista. Hur han hänger i luften och får fram benen. Och vinner decimetrar. 17.08, Banks upp i ledningen.